Ursprungligen stod en medeltidskyrka på platsen för Sankt Nikolai kyrka i Trelleborg. Den var till sina äldsta delar troligen uppförd redan innan Petrikyrkan i Ystad byggdes på 1260-talet. Även den gamla kyrkobyggnaden var helgad åt Sankt Nikolaus, Sjöfararnas helgon och dessutom en av förebilderna till vår julklappsutdelande jultomte. När församlingen växte på 1800-talet beslutade man sig för att riva nästan hela den gamla kyrkan och bygga en ny, uppförd efter ritningar framtagna av domkyrkoarkitekt Helgo Settevall. Man rev alla medeltida utbyggnader samt koret, och kyrkorummet gjordes större. Nya valv slogs och ett nytt tvärskepp med kor uppfördes. Man behöll dock det gamla kyrktornet som hade byggts under första halvan av 1600-talet men en del av den ursprungliga 1200-talskyrkan finns också bevarad. När kyrkan stod klar 1883 plockade man undan nästan alla inventarier från den gamla kyrkan men flera av dem togs fram igen på 1920-talet, som exempelvis altaruppsatsen från 1600-talets mitt som har nattvardens instiftande som centralmotiv. Mittbilden i altaruppsatsen togs ur altartavlan i samband med att den förra kyrkan på platsen revs 1883 och placerades därefter bakom dopfunten. 1924 fick den dock åter sin rätta plats i altartavlans mitt. Nattvardstavlan omges av två vaktande figurer, till höger Johannes Döparen och till vänster Moses. Altaruppsatsens överstycke är försett med Fredrik IIs namnskiffer. På båda sidor i koret finns så kallade munkstolar skurna i ek, troligen gjorda på 1300-talet och som förmodligen ursprungligen fanns i det senare rivna franciskanerklostret i Trelleborg. Predikstolen från tidigt 1600-tal i snidad har fem figurframställningar föreställande syndafallet, domen över Kain, korsfästelsen, uppståndelsen samt yttersta domen. Mellan varje fält ser vi de fyra evangelisterna. Den nuvarande färgskalan i brunt och guld tillkom i början av 1880-talet och den ursprungliga bemålningen togs bort. Baldakinen som hörde till predikstolen hänger nu över dopfunten och har kvar sina ursprungliga färger, samma som predikstolen en gång hade. Det krönta monogrammet är över kung Christian IV. Dopfunten i kalksten är tillverkad på Gotland på 1400-talet. Ett opfattar mässing är från 1500-talet. På en av väggarna finns bland annat ett epitafium över rådmannen Nils Bertelsen och som denna skänkte till kyrkan 1614. Han är här avbildad med sina tre hustrur. Hans första hustru Margareta Simonsdotter dog i barnsäng år 1600 och parets barn ligger vid hennes fötter. Hans andra hustru Dorthe Mikkelsdotter dog 1614, och det var efter hennes död han lät måla tavlan. Han och hans tredje hustru Bente Gudmundsdotter var då ännu i livet. I kyrkan finns också bland annat det Ehrenbuchska begravningsvapnet från 1680 över Joachim Ehrenbuch som vilar i ett eget gravkor tillsammans med sin maka och bror. Joachim Ehrenbuch från Rysgård hette ursprungligen Joakim Buskovius och bland mycket annat var han med om att instifta Lunds universitet år 1668. Han blev senare ledamot i den kommission som inrättades för att införa den svenska lagen i det sydsvenska landskapen efter att Skåne tillfallit Sverige. Och det var när han adlades 1681 som han antog namnet Ehrenbuch. Ett sidoaltare med kyrkans medeltida altarskiva tillkom på 1960-talet i norra korsarmen. Och sedan 1999 står en elektrisk orgel placerad i södra korsarmen. Den är med en kraftig kabel sammankopplad med orgelverket på läktaren. Votivskeppet är huggen av en furustock och har i akten en inskription som berättar att den är skänkt till kyrkan år 1817. I vapenhuset finns många bilder av olika träd, bilder som kommer från bänkdörrarna i den gamla kyrkan. Enligt den gammal sägen har kyrkogrimmen sin hemvist i tornet. Det sägs att den ofredade i synnerhet elaka människor men också andra om de inte uppfyllde hans önskningar. Innan Trelleborg blev köping fanns här en tornväktare vid namn Mats som slukt förstod att begagna sig över folkets vidskepelse. Mats var ensam tornväktare och hade enligt egen utsago ett gott förhållande till kyrkogrimmen. Bland annat lät han en vinter meddela att kyrkogrimmen tyckte det var kallt i tornet varpå en bonde genast skänkte några knippor hö så att kyrkogrimmen och Mats kunde hålla värmen. En annan gång kort före juletid då alla spöken är vid elakt lynne drog sig Mats för att hålla kyrkogrimmen sällskap under en hel helg och med bystyrelsens medgivande fick Mats permission. Bystyrelsen beslöt därefter att ge Mats ett biträde, men att den skulle dela lön med honom. Att dela på sin redan magra lön hade dock inte Mats lust till och när den nyanställde tonväktaren första gången uppsteg i tornet klockan nio om aftonen för att börja sin tjänstgöring möttes han av just kyrkogrimmen han blev då så skrämd att han ramlade ner för trapporna till nästa våning. Där låg han sedan sanslös en lång stund. Han tog sedan snabbt avsked och någon annan aspirant anmälde sig inte efter detta. Man viskade dock om att det var Mats, som i detta tillfälle själv spelat rollen som kyrkogrim.